Teorier springer 8 kilometer varje dag. Hur mycket springer hon på 5 dagar? Där är Victoria. Varje dag springer hon 8 kilometer och 5 dagar i rad. Talet är 5 gånger 8. Istället för att ha 5 med gånger 8 ändrar vi det till 8 gånger 5. Här det ser lite otydligt ut. Och i alla fall då gör vi så att vi tar bort 5 här i, då tar vi bort 5 och då ändras denna ju till en 7. Då får vi den här 5:an. Sen ändrar vi den till en 6. Då får vi den här och de är tillsammans 10. Och i alla fall om vi fortsätter att ändra den då får vi sen då är det 10, 20, 30 och 40. Då blir produkten 40.